God morgon. God morgon. Då var det dags. Ska vi ge oss och hämta Jonas i Västervik. För idag ska vi tävla. Battle of the Lakes, höstgäddan här i Västervik. Jajamän, och vi har precis packat in allt i bilen. Hoppas att vi inte har glömt någonting. Jag tror inte det. Jag tror inte det. Vi har beten och spön och allt som ska vara där. Som sagt, vi ses ute på sjön. Så drar vi lite mer regler och vad som gäller för fisketävlingen idag. Så nu drar vi till bilen tycker jag. Nu kör vi. Kom igen. Jajamän, alldeles strax startar Battle of the Lakes, höstgäddan. I dagens tävling är det de tre längsta gäddorna som gäller. Och minimimått på gäddorna ska vara minst 70 cm. Det är 20 andra team som fightas om segern idag. Så jag ska sluta snacka nu så sätter vi igång. Let's fish! Hur går det Fredrik? Ja, det går väldigt trögt. Efter en kaosartad morgon med lite missförstånd då vi fick byta båt och även hämta batteriet som vi lyckades glömma i Linus fiskehus. Så att, det vart inte alls som planerat och där någonstans tappade vi lite feeling för den här starten av dagen. Så att jag tycker ändå att det känns hett. Vi har hittat mycket betesfisk och vi står på den platsen som vi tror på. Så nu gäller det bara att börja plocka lite godkända fiskar och få upp lite glöd igen. Men vi kämpar på. Jag har. På med kameran Linus. Den är lite seg Linus. Hej Jonas. Det känns inte så jävla stort, men man vet ju inte. Jo, det här är en bra fisk. Ja. Snyggt. Yes. Jajamän, första. Helt otroligt. Den lossnar i hålet. Slänger på en Vestin Swim med 10 grams bly fram. Vevar hem den sakta och djupt. Vad har vi i hoven? Förhoppningsvis är den 70. Fy fan så ful han är. Ja, jäklar alltså. Fitt, vad förvånad jag blev där. Det är ingen braxgädda. Där har vi. Vestin Swim. Skeppas egna färg. Ja, den levererar. Nu ska vi mäta den här gäddan. Får vi se om det blir vår första godkända för dagen. Jag tror det. 79 cm lång. Jag kan inte säga att jag är mer än nöjd över den här gäddan som ska få simma hem igen. Vår första godkända i tävlingen. Nu ska vi försöka ta två till, fylla pappret. Och sen gäller det att sikta uppåt. Men jag ska få simma hem igen. Sådär, bye bye. Fan vad kul. Jajamän. Nu kör vi. Nu kör vi, nu har vi hittat bra stim med betesfisk. I med det stim som är med. Snart smäller det grabbar. Snart smäller det. Nu kommer titta solen fram också lite. Jajamän, sitter andra för dagen. Vestin Swim fortfarande samma färg. Håll, låt han inte gå för ytan bara. Håll spänn. Känns lite så. Nej, den här. Nej, han måste ner. Han är godkänd tror jag. Snurra lite. Just det, den kändes ettrig. Den här är godkänd. Innan. Jajamän! Hur jävla skönt! Nu hoppar jag. Fan, hade förhoppningsvis så är han ju... Den är nog... Lika fet den där, vet du.
skjortan. Ja, så vi se. Vi ska mäta den. Se om den är 70. Har vi andra godkända för dagen? Ser du? 71 centimeter. Ser du inte glad ut? Det här fisken gillar jag. Det här är bättre. Linus, vad gör vi nu då? Ja, jag satt på 25 meter djup. Fått två godkända, inte till pet. Så nu går vi in lite grunt, så ser om vi kan hitta gäddorna stående lite vass nära nu. Jag fick lite fisk här på reket som ni har sett. Ja, så vi får se om du klipper någon godkänd till. Let's fish! Gädslen. Vi slänger upp lite hamburgare. Jag har inte fått någon fisk alls idag, så jag får laga mat. De andra två är ute och fiskar och försöker få vårt tredje godkända. Så jag ska knoppa upp lite hamburgare av köttet här Jonas hade med sig. Ska köpa baconlindande hamburgare med cheddarost. Ett hamburgare med lite grönsaker. Så vi får upp orken och orka fiska de sista timmarna. Så vi ska få se när det blir klart. Smakar bra eller? Ja. Förlåt. Ja, då har vi åkt tillbaka. Nu står vi på djupet igen. Vi har hittat betesfisken igen och vi kämpar på här nu. Vi behöver fylla pappret. Vi har ju som sagt bara två godkända. Vi har inte fått ett pet sen den sista jag drog. Jo, Jonas drog ju för sig en nere i vassen, en liten räkare. Men vi kämpar på här nu, så hoppas vi att vi kan fylla pappret i alla fall. Och, ja, tror inte vi vinner idag, men vi gör så gott vi kan. Vad säger du, Linus? Vinna gör vi inte, men vi kan i alla fall hoppas vi fyller pappret så vi inte skämmas jättemycket. Jag har inte fått en fisk idag, så som vanligt, som Jonas alltid säger. Han trycker ner mig i skorna. Ja, ja, vi kör. Snyggt! Han är dum. Ja. Han är stor. Tror du? Ja, den är fin. Och den är bra. Ja. Kom on, jag tyckte jag bara... Häråt. Tyckte han så större. Snyggt! Jajamän! Bra jobbat! Fy fan! Ja, jag har på huvudet. Grymt! Såg den jag gjorde på med det där? Jajamän! Fy fan. Så jävla underbart. Ja, det där var så jävla viktigt. Förlåt för att jag svär, men den glädjen när man lyckas få en fisk. Snyggt. Ja, den där är...
Jag försvann. Hur lång var den? 84. Bra jobbat. Riktigt bra jobbat. Nu fyller vi pappret. Linus, vad var det som precis hände? Ja, jag brände en... Jag ser inte att det var en fin fisk, för det vet jag inte. Men det var ett brutalt jävla hugg alltså. Och jag har inte fått en fisk på den dagen. Knappt, ja, ett pet jag har haft kanske. Två följen. Och sen nu det här. Jag satte på... Ja, det är ganska djupt här. Så. En pigshed junior, 5 cm. 20 grann skallen ner till botten. Dunkar. Vi har 20 meter just här. Så ja, det var tråkigt. Men än finns det tid för en fin. Yes, nu sitter vi på Max Hamburgare efter en riktigt jobbig tävling. Vi har inte haft vädret med oss och de förutsättningarna för att vi skulle få ett bättre fiske som vi hade hoppats på. Men vi har ändå lyckats fylla pappret och vi fick... Vi tre gjorde sedan slut. En på 72, en på 79 och en på 83 centimeter. Tyvärr kommer det nog inte räcka till en topp 5-placering. Men ja, vi gjorde vårt bästa och sådär. Jag fick inte en enda fisk idag, men så är ju fisket ibland. Tumma gärna upp klippet om du gillar det. Glöm inte att trycka prenumerera. Det hade vi uppskattat väldigt mycket. Slå på ringklockan, då får du upp en notis i telefonen så fort vi lägger upp ett nytt klipp. Som jag alltid brukar säga, skitfiske på er, let's fish.